Här kommer en annan vanlig, ett annat vanligt träd och det är almen som ni ska få här se. Här har vi almblad och de känns, om du lyssnar, de känns lite sträva. Och tittar man här på bladbasen som är där så ser man att de är ojämna. Så den går dit och så börjar den lite längre upp så här. Och de kan, almarna kan bli väldigt stora, nu är det här bara en liten buske. Och även bladen kan bli ganska stora. Här är en blad som är lika stor som min hand. Och ni ser att den har liksom inget riktigt bladskaft heller. Almen.